Yes, rullar. Sådär. Hej! Jag heter Henrica Westerholm. Jag är 19 år gammal och studerar för tillfället första året på folkmusiklinjen Sibelius Akademin i Helsingfors. Och har hållit på med folkmusik, finlandssvensk folkmusik, ungefär sedan 10 års ålder. Det börjar från att spela som spelman för folkdansare och därifrån utvecklades sen ett större folkmusikintresse och nu för tiden så medverkar jag också i folkmusiktrion The Hobbs. Och idag så tänkte jag lära åt er en finlandssvensk polka. En traditionell polka från Strömfors, Östra Nyland och den har ett så enkelt namn som Strömforspolkan. Jag tänkte att jag börjar med att spela igenom melodin så som jag brukar spela den, två gånger igenom och med lite extra drillar och egna utsmyckningar och i ett ganska snabbt polkatempo. Och sen efter det så tänkte jag ta och spela melodin lite långsammare och utan lika mycket drillar. Och till att avsluta med så tänkte jag ännu lära ut en stämma, en andra stämma till polkan. Men här kommer då alltså Strömforspolkan. Genom och just långsammare tempo och utan lika mycket drillar så blir det lättare att komma in i det. Men den börjar alltså från tonen G. Thank you.
Nu till att avsluta med så tänkte jag ännu lära ut en andra stämma till den här polkan. Jag tror att jag tar den på samma sätt. Två gånger igenom och långsamt och utan extra drillar. Men så här går den. Den börjar från tonen B. Ordning man vill och ta om så många gånger som man behöver. Och ja, där var Strömforspolkan och jag tackar för mig och hoppas att ni har nytta av den här videon. Så, tack och hej!